hej och välkomna till en ny episod av Sami Sanji. Nu kör vi QA del 3 och vi ska försöka filma alla skärmar idag med AirShow och Coolpixel och hela alltet. Så får vi se hur det går. Vi ska också göra lite coola Wolves, några jag har väntat med. Vi kör en surprise och sen kör vi Gengar, Jumpluff, Weezing, 3 Fampi, den potentiella grisdrottningen, om du får rätt moveset, 4 stycken kottar, Togetic, Cyberpunk kanske. Och Golbat, jag vet inte varför, den är så cool. Så vi börjar med frågan direkt, vi har också med oss Snorlax och Megalucario och Meowth, för Meowth har inte varit med på länge. Ni som har följt kanalen länge vet att Meowth var en central del av kanalen från början. Sen bara så tröttnar han eller något, jag vet inte. Skriv en kommentar och fråga varför han la, så får han svar på det. Så vi börjar med första frågan, som vet jag alla. Hur många år är ni tillsammans? Vi kan ju börja med att berätta hur många år vi är. Jag är 36, fyller snart 37, skicka procent. Nej, jag tror det. Sami? 7 år, snart 8. Skicka. Nej. Annika? Ja, 31. Ganska snart. Inte lika snart. Nej, men... Så 36 plus 31, jag körde huvudräkningen. Nej, så jag har fuskat, men jag vet 60. Inte om jag har fuskat rätt. 74 tror jag det blir. Om jag inte är 36 plus 31. Mm. Det är ju 67 och så. 67, 68, 69. Det är 74. Nej! Okej, nu ska vi pröva att visa skärmarna. Hur långt har ni gått tillsammans på Pokémon Go? Det här är ganska intressant. Så om vi går in i våra journaler. Och det här är bara våra Valor-konton. Sen har vi gått lite till på Mystic, men... Sanji har då gått 1401 km, 140 mil har vi passerat nu. Sweet! Sami? Jag har gått 546,3. 630,4. Och om jag inte räknat fel nu med min räknare, vilket bara jag hade lyckats med, så är det 257,7 mil totalt. Tack Pokémon Go! För att vi har gått 257 mil sedan i förra sommaren. Det är inte nice, det är mindre än ett år. Mycket bra fråga. Hur kom du på namnet Cecil Sanji? Cecil är ju huvudkaraktär, kan man säga, i det gamla Super Nintendo-spelet Final Fantasy 4. En Dark Knight som blir paladin. Jag är en gammal Final Fantasy fanboy sen way back when. Och sen Sanji är faktiskt också från ett Final Fantasy-spel, men mitt första MMO, Final Fantasy 11. Jag och en polare gjorde en karaktär, det var vårt första MMO, och det här är innan World of Warcraft kom, så det är jättelänge sen. Och vi visste inte hur det funkar, så skulle vi ha ett namn till den här karaktären som vi hade gjort. Så vi öppnade faktiskt upp vår tjocka historiebok, för vi läste historia på universitetet, och vi hittade ett namn från en dynasti i Kina från way back when som hette Sanji. Så det blev Sanji. Och sen blev det Cecil Sanji, när folk började heta Cecil på ena stället och Sanji på andra stället, så blev det Cecil Sanji. Och sen Sami är ju Sami, så då blev det Sami Sanji. Logiskt. Yeah. Ja. Vi får väl köra någon Volvo. Vi ska se om vi har en fråga från någon annan och så Volvo vi en Gengar. Så hoppas vi på rätt moveset den här gången. Det är Dragon Claw. Tror jag. Nej. Shadow Ball Shadow Claw. Jag heter Shadow Ball Shadow Claw. Jag till och med glömt det. Och Triple Dex var nere när jag skulle tjuvkolla förberedda. Så att vi freerider lite här. Så vi sätter igång en gång. Fasken, nu får ni ju se The Secret Evolve. Så vi pausar lite. Ja, du kan få svar på detta, Sami. Kan du säga... Okej, vi har en fråga eller en kommentar här. Kan ni säga hej Malte i en video? Hej Malte. Sen fuskar vi så hoppar vi fram lite. Och så har det kommit en kommentar. Evolve är en Dragonite. Okej, okay. Då blir det då. Dragonite nummer 3, 88,9% EV. Här kommer den. Ja, går vi tillbaks så kanske det är någon fråga vi kan ta. Ja, då kan Sami börja på denna. Vilken Pokémon tycker du är bäst på att puckla gym på? Mm. Det lät inte grammatiskt korrekt, men du förstår vad jag menar. Jag vet inte. Okej. Vilken brukar du använda typ mest alltid? Jag vet inte. Du brukar köra olika eller?
Mm. Jag menar, jag kör ju liksom typ alltid Executor och Jolteon. Metan är ju väldigt mycket vattenpokémon, så att Jolteon är väldigt användbar. Mm. Här kommer Dragonite. Ska vi se vad de fick för moveset. Steelwing Hurricane. Jag vet att Hurricane har högst DPS i alla fall. Metallmove är lite klumen till. Steelwing Hurricane. Det är inte det bästa, det vet jag. Hurricane har högst DPS av... men jag vill ha två drakmoves för att... Och nu vibrerar det. Men 2009 CP är väldigt högt. Vi kommer inte ihåg vad jag fick på den jag valde mig förra Q-episoden. Ska vi se. Steelwing Hurricane. Så det var ju tråkigt att få samma moveset. Ja, det verkar vara så att när man evolvar Dragonite på Q-episoden så får man Steelwing Hurricane. Ja, vem tycker jag bäst om att puckla med? Jag gillar Espeon för att den går att använda mot mycket. Jag gillar Griskungen för att Griskungen är Griskungen. Och självklart Dragonite för att Dragonite är bra mot det mesta faktiskt. Och sen då Gengar är också en riktigt bra Pokémon mot allt. Men den är lite squishy. Och så har man kommit på någon han tycker om att puckla på gym med. Nej. Då kör vi vidare. Oh, det här är en svår fråga. Vilken är din favoritpokémon? Ami? Vänta, i alla generationer. Alla generationer kommer det en Gengar här så länge. Ja, jag gillar klart Lunala för den är cool i Sun Moon. Gen 7? Ja. Och då säger jag väl Lunala. Annika? Jag känner att jag drar blankt och safe om en Snorlax. Snorlax är alltid safe. Yeah. Jag har sagt Snorlax också när jag svarat på detta tidigare, men jag har också sagt Gengar för att Gengar Smile är ju underbart. Men det är lite fegt att säga Gen 1 också, även om de är äldst och därför har man kanske en extra relation med dem. Snorlax är ju nice. Då säger jag Gengar eller Alolan Executor för ja, han är så cool. Och Sandygast. Hex Shadow Ball är ett väldigt bra moveset. Det är inte det bästa, men det är nog det näst bästa. Sen Triple X ner. Det är ett väldigt, väldigt bra moveset i alla fall. Så är det Ghost, vi får Stab och ja. Nice. Det är nog vår bästa Gengar. Den är 93,3% också. Ja, men Sammy, vilken är din favoritfärg? Blå. Okej. Himmels blå. Annika? Ja, du säger väl jag guld. Guld är en bra val. Och ja, och jag, alltså jag vet inte, jag gillar grönt. Men det är nu på våren när allting kommer upp, allt är gröna. Ni vet ju att jag gillar färg eftersom jag filmar mycket blommor och ankor och sånt. Men jag säger nog grön. Ja. Yeah. Ska vi ta, vad ska vi hålla? Ja, men en Jumpluff. Den har väldigt, väldigt låg level denna, men högt IV. Jumpluff är inte jättebra Pokémon, men den där är rolig och vi tog en bild om dem. Och jag har inte valvat så fort man sätter igång ett lakel. Ah, crap. Får du kolla det. Har Annika en Shiny Medicarp? Nej. Nej. Det har jag inte. Den sista i familjen har fram. Ja, jag måste kolla så att jag har satt igång ett lakel. Jag är en klant, men inte så mycket klant. Jumpluff. Ja. Tar du alla Pokémon som du kan? Var nog riktad till mig. Ja, det gör jag. Nu är det faktiskt så att i mitt påskägg så lade den Pokémon Go Plus. Jag ska börja använda den mer, även om det är större risk att man missar Pokémon. Men ja, man får försöka ta allt, dels för Expen och dels för framförallt Stardust. Jag gillar ju Parappa, sånt som är lite utanför spelets meta, och det kostar mycket Stardust. Infestation Solar Beam. Solar Beam är ju super nice. Det är inte samma typ dock, så är lite tråkigt. Så 726. Men man kan säkert använda den till Prestige eller något. Om någon lägger in något på typ 16-1700, så why not? Sammy, tar du alla Pokémon du hittar? Japp. Yep. Annika med? Ja. Mer eller mindre i alla fall. Ja. Om man har bollar. Ja, precis. Om man har bollar. Nu har jag inga Pokéballs, men över 500 Great Balls sen fisketorvet. Men vi har inga Pokéstopps där vi bor. Närmsta Pokéstopp är en kilometer bort. Så är man inte ute och spelar som nu i påsk, så
Då går det snabbt upp med pokéballar. För vi fångar fortfarande Pokémons här hemma. För det spånar. Just nu är det ju en Nathan Pidgey. Du har 38 pokéballar. Spinrack. 345 Greatball och 41 Ultraball. Mm. Det är också mycket där sen fisketorvet. För där var det ju i princip slänga alla bollar och bara bygga Greatballs och Ultraballs. Ja, kommer Weezing. Och så kommer en svår fråga som jag inte riktigt kan svara på. Så vi freeridar den lite. Vi ser bara Weezing får på museet. Det är inte ofta man evolvar en Weezing. Infestation Sludge Bomb. Jag vill ha två poison moves. En poison Pokémon ska ha två poison moves. Men ändå, det är ändå nice. Ja, frågan är, vad är ert mål med Pokémon Go 2017? Men jag för mig att jag har skrivit fel att det målet är faktiskt med kanalen. Så vi kan väl svara på både och i alla fall. Målet med Pokémon Go, ja. Har inget egentligen mål med Pokémon Go. Jag fyller Pokédexen är en sak. Men få så många bra Pokémon som möjligt. Så coola Pokémon som möjligt. Och framförallt så lär det komma rätt mycket events i år. Niantic i Japan har gått ut och sagt att det är en stor event som kommer i sommar. Något större än något annat vi har sett. Så troligen så är det en legendary event. Kanske Mew Mewtwo. Det är lite spekulationer, men det hade varit nice. Så att uppleva allt det. Sen vill jag resa så mycket som möjligt och ta Pokémons både lokalt och internationellt. Weezing. Målet med kanalen är ju svårare dock, eftersom målet var att få 50 prenumeranter. Och nu är vi 1800. I år 10 000. Känns ganska overkligt. Och långsiktigt, ja, så jag vill ju göra det här så ofta man bara kan. Kanske heltid. Nu åker jag tillbaks, eller går tillbaks till jobbet i slutmånaden. Man kommer ju självklart fortsätta med det här. Men det hade varit kul att göra heltid. Det hade varit kul att ha en affär med grishype, tröjor och kepsar. Och det hade varit kul att åka på events, E3-mässor i Sverige. Ut och träffa er i Sverige och sådär. Det hade varit kul. Nu vibrerar det igen. Men ingen sådär direkt mål. Jag vill ha en ny logga. Det är ett viktigt mål. Och inte den här som jag slängde ihop på Canva innan vi började kanalen, bara för att ha något. Något som är mer passande för Sami Sanji. Men då vi är inte jättebra på design, så får det vänta helt enkelt. Vi kör en fempi. Vi kör tre fempi. Och en av dem är 91,1. De andra är 89. Ja. Det tror jag. Oj, också en svår fråga. Vilka är era favvolåtar? Då får man säga mer än en. Så jag börjar med samma. Counterplay Run. Ja, jag tycker It's Let Me Down med Victoria och I Can Go On. Två mellolåtar. Bra val. Och Annika då? Ja, jag lyssnar väl på Kent. Det är ett band, det är inte en låt. Ja, men du är favoritlåtar. Ja. Finns ett par. Det är två. Nämn två då. Counter Earthquake. Nej. Nej, okej. Jag lyssnar på Counter Earthquake, var det var också väldigt brett, har gått från ja, alla genrer. Lyssnar en del på Kent nu också. Vi var så avslutsturnén i Malmö och det var fantastiskt. Du blev frälst sent i livet. Nej, så jag har gillat dem innan också, men inte så jättemycket. Men ja, jag vet inte, det är allt från Kent till Mello till Queen till metal till... Ja, det är jättebrett. Tackle Earthquake var inte heller jätteroligt. Så inte du heller några låtar? Nej, då säger jag Man i den vita hatten med Kent, så den heter väl mer än så. Skitsamma. Losing My Religion med R.E.M. och Psycho med System of a Down. Ja, då har ni tre låtar. De fan.
Vi kan se om Sammy kan svara på den frågan. Kan Shiny Gyarados ha andra moves än en vanlig Gyarados? Kör vi en Golbat? Jag vet inte. Vet Annika? Det känns väl inte helt rimligt att den skulle... Nej, den kan inte ha andra moves. Det är exakt samma moves, det är exakt samma Gyarados. Den kan bli lika stark, den kan... Ja, allt är samma utom färg. Det är det enda som skiljer. Vadå, det enda, det är ju rätt fräckt. Bara ha en röd Gyarados. Men nej, den kan inte ha andra moves. Kommer den Golbat? 1021. Golbat. Det kan bli en stark Crobat där. Favoritdjur, Sami? Nu vet jag inte. Kanske ormar. Ormar, nice. Nu sitter Pitcher där inne och gråter. Att du inte säger hamster. Manika, hon sover inte och gråter. Okej. Hon hörde inte. Nej, sant. En gång har jag faktiskt haft en orm runt här. Coolt. Okej, vi tar en paus. Och så evolvar vi. En 84,4% kvinnlig gris. En tjejgris. Grisdrottning 844 fick inte plats och blev pig queen. Men med två ismoves så kan detta potentiellt vara den nya grisdrottningen. Och då kommer den grisdrottning-episod. Pig queen! Det är så spännande. Det här kan bli sånt antiklimax. Det är därför jag inte bidrar en hel episod på att göra den här rollen i början. För det hade kunnat bli så. Shard Avalanche, det är det näst bästa movesetet. Det är inte lika bra som Power Snow Avalanche, men det här är 98%, så att det är liksom det är, och det är bara roligt att ha ett annat moveset. Och för er som undrar varför hela grejen, bara tryck på den. Hur söt är det? De små ögonen där. Okej. Så svart. Yes. Det får bli Pig Queen, helt enkelt. Men det är ju två olika ord. Ja, nu är det Pig Queen! Wow. Jag ska power-upa den till Max såklart. Pig Queen! Men det gör vi inte nu, för nu kör vi kul. Yes. Vi har grisdrottningen, men den blir internationell. Yeah. Ja, och svara den. Annika kan få svara på favoritdjur, så börjar vi med lite kort på Pokémon. Kanin. Ja, vi har ju två. Ja. Där inne. Oskar och Blixten. Och jag då? Ja. Katt. Jag har en katt också. Katt om kanin. Jag ligger där på bordet, jag vet inte om ni ser den. Strugglebug Rocktoon. Jo, i Landskrona skötte Pokémon. Alltså nu kan vi också göra en episod där vi tar bara gym med Fortress, för att nu har vi några stycken. Jag har ju kläckt en och annan pinne, om man säger så. Nu har jag också väntat till Dubblex och Evolva, men jag hade nog 5 innan och jag kommer 4. Så 9 pinne kommer ju slänga, så jag bara 6 stycken kanske. Jag vet inte. Det är svårt när den evolvade 10 km. Ja, den får vi göra tillsammans. Så vi kör klart Pinnacle. Menar du? Vänta. Strugglebug Heavy Slam. Jag kommer inte ihåg vilket som är det bästa movesetet. Jag tror det är Strugglebug Heavy Slam. Skulle kunna vara det faktiskt. Jag vet att jag har det på någon av de andra. Jag vet i alla fall att det är Heavy Slam. I DPS då. Det är fortfarande inte av samma typ. Men i DPS så är det ett av dem. Det kan vara den vi fick på förra. Men vad man nu ska ha en metall och en bug till, det vet jag inte. Strugglebug och Tomb. Det är en fräck Pokémon dock. Den har... Snor. Den är som figur. Ja, det har du. Den är Ja, vi ska kolla hur många Pokémon som vi har fångat. Så vi kan ju gå in i våra journaler. Tröttsam mig. Påskfirande igår. Ganska sent. Pokémon som vi har fångat. Ja, jag ska också gå in där. Jag ska bara göra klart min Fortress. Vänta, Annika, är det du? Mm-hmm. Helt rätt. Ah!
Nu stämmer inte min fuskläppsar, men för då fuckar jag Pokémons. Det har jag också. Stånd samma. Jag kan ju gå in på rätt ställe också. Okej, okay. Sanji har fångat 16 088 Pokémons. Det är rätt mycket. Sami? 5155. Sweet! Och Annika? 6034. 6034, så då har vi ökat på med 4 stycken. Ja. Fast jag la aldrig ihop det innan. Nej. Nej. Det, jag, ja, det kommer här i någon grafik. Nu kan det vara att vi får lägga det här ovanpå våra ansikten för att vi kör 3 skärmar här. Vi vet inte riktigt. Vi får se när vi klipper ihop det hur det blir. Ja, jag ska göra den sista rollen innan vi ska gå till den kanske mest vanliga kommentaren. Ja, jag måste svara på någon som jag inte har förberett också. Jag vill också göra en kodbil. Ja, gud. Självklart. Oj, vad håller jag på med? Du ska nu göra den som är första ändå, för att den har så faktiskt hög CP så den har rätt vad. Okej, vi kör så här. Jag har 91,1% EV, Sami, vi har inte kollat, men den har nog också kring 90%, kanske 88,9% gissar jag att den har. För den har troligen 14,2 stats och 13 igen. Är min gissning att den har så hög CP. Och högre HP än min också. Den här är också ny för mig. Ja, det är Pokédex-entry till Sami. Så vi kör Evolve. Yes! Det här är min andra. Det är faktiskt så att troligen den första Sami-failen på kanalen var att på tåget till Malmö när vi startade kanalen så evolverade jag en Togepi som var liksom det sista jag behövde förutom Snorlax. Men den inspelningen kom inte med. Så att där har ni en Sami-fail. Så här får ni se en live också. Det är min andra. Hidden Power Aerial Ace. Åh, den är från London. Vad häftigt! Extra... Sensory och Ancient Power. Ancient Power. Helsingborg. Kul. Det är ju mer en trofé än något annat. Jag har svårt att säga att den är användbar i något gym. Jag tror faktiskt jag hade på öppna någon gång. Ja, kanske någon gång. Vi får se hur många vi kan kläcka. Vi ska ut och jaga Pokémon sen också om Sami kan gå. Han slog sig igår när vi var på lekplatsen. Tack. Togetic. Okej. Jag ska svara på den frågan. Vilket inspelningsprogram använder du? Det är den absolut vanligaste. Jag använder Coolpixel. Det finns inte på Apples App Store längre. Jag vet inte om det går att hitta någon annanstans. Nu kör vi Airshoe till Annika och Sami. Det går att hitta. Bara sök på YouTube på hur man spelar in sin iOS-skärm, fast på engelska. How to record your iOS screen. Så kommer du hitta en snubbe som jag filmar på detta konstant. Så att det går att ladda ner en gammal version av Airshow och spela in sin skärm. Men den är inte så stabil som Coolpixel, så jag är glad att jag har det. Men det är inte heller jättestabilt. Och det kostar pengar dessutom. Visa topp 5. Jag får säga folk att det är topp 5. Det gör de inte, men det är ungefär vad vi har tid med. De vill ju säga alla. Okej, okay, men jag känner liksom topp 6, för det är de två översta raderna. Ja, men då gör vi topp 6. Jämt och bra. Och så kommer min hjälte med då. Vi kör topp 6. Är alla med på det? Ja. Topp 9, jag tror det är samma pins på min. Jag har ju fått en Snorlax. Ja, vi kör topp 9 kör vi, ja. Det är intressant. Ja. Vi kör så här. Så jag börjar med Dragonite på 3394 med Dragon Breath Dragon Pulse från Lund. Superbra. Jag gillar den skarpt. Sami? Jag har också en Dragonite 2944. Lund. Vad är problemet? Dragon Tail. En meter längre än mig dessutom. På en stor Dragonite. Den väger 300 km och väger 87. Den hade jag inte velat möta en mörkrädd. Annika? Också Dragonite. 3190 med Steel Wing Dragon Pulse. Hemifrån. Kravlinge. Sen har jag en Gyarados med Bite Dragon Pulse. 3067. Från New York. Jag gjorde ett helt avsnitt där jag... I och för sig misslyckades med att klippa in bilden ordentligt när jag tog en Magikarp på Staten Island-fan. Så jag kanske lägger in den här igen där man ser att det är jag så här. Ja, jag gillar den här starkt. Den är väldigt bra mot Dragonite. Nu har den bara ett rak move, men bite är så pass snabbt så man kan spamma Dragon Pulse mot Dragonite. Så att den är jättebra. Sami? Rhydon, Rock Smash, Mega Horn från Arlong. Så från Malmö. När man tar dem på stortorget till Malmö så brukar det bli Arlöv, eller kring där centralen. 2874. Nice. Mm. Annika? Esbjörn, 2638. Sen Headbutt och Psychic. Mm. Och så hemifrån. Också hemifrån. Troligen från London-episoden.
Ja. Det är troligen min enda. Ja, så att det är den Annika döpte till Sakura när vi precis hade kommit till vårt hotell i London. Kolla in den episoden. Ja. Om jag kommer ihåg det så lägger jag upp ett sånt kort här. Sen har jag en Vaporeon. En av mina favoriter. 2972. Det ska bli nice att få den över 3000 med Water Gun Hydro Pump. Det bästa movesetet från Lund. Från den 8 november. Så ni är gammal också. Amin. Ja, nu kommer min Gardos 2814 Bite Hydro Pump från Mölndal. Liseberg Gardos Bite Hydro Pump. Det är också en nice Pokémon. Bara med Dragon till exempel. Annika. Där är min Executor 2532 Confusion Solar Beam. Sweet. Solar Beam är ju superstark. Malmö. Det är min första, inte hemifrån. Mm. Sen har jag min Shiny Gyarados på fjärde plats på 2908 Dragontail Crunch från Malmö. Ja, den episoden finns jag också. Både när jag valde den här fångaren. Den har dock kassa i världen. Den är med något på Great Battle med 8-12 i attack. Jag kommer inte ihåg vad den här får IV. Kring 50% tror jag där någonstans. Kommer inte ihåg exakt. Men mer än trofé än något annat. Shiny Gyarados. Vi väntar på din, Sammy. Vad är din fjärde plats? Vaporeon 2676 Weathergun Aqua Teal från Malmö. Du kan bara rappa den. Jag kan bara. Om du vill. Så det var Sammys fyra. Kanske snart tre. Säg vad det var för IV. Ah, tack, Blown Away, Simple Mesas. Nice. Annikas? Arcanine 2487 med Bite och Fire Blast. Nice. Lite nischad i och med att eldpokémon så inte är jätteanvändbar. Nej, jag vet, men den är ju så fin. Ja, och det metan kan ändras också. Vi får se hur det blir när vi gör om gymsystemet och sådär, vad som blir bra och dåligt då. Nu är min Vaporeon 2720. Bytte den plats? Så får vi klippa om hela filmen. Nej, vad ska jag behöver inte. Sen har jag en Espion på femte plats. Det är roligt, det är en favorit. Den är väldigt bra mot väldigt mycket. Och så har den det bästa movesetet med Confusion Future Sight. Det är den andra jag evolvade, och det gjorde jag genom att gå den med 10 km och evolva den på dagen. 2817 Espion från Skävlinge. Sammys femma är Vaporeon igen. 2594 Watergun Aqua Tail. Samma moveset. Defensivt moveset. Men ändå, det är inte dumt att ha många när man träffar på många riders i ett gym till exempel. Annikas femte är också Vaporeon 2418 Watergun Hydro Pump. Nice. Från England, men tyvärr har den jättedålig i den. Aha, okej. Okay. Men ändå, det är rätt moveset. Det och högt tempo, det är viktigare än att ha högre IV, tycker jag i alla fall. Okej, okay, vi prövar igen. Kameran blev överrättad, och då, men jag tror inte något försvann. Samma ska visa sin sjätte plats. Ja, precis, det har du nu gjort, men vi kör om det från början. Den är 25-15, det är en Executor, sen här plats Older Beam från Malmö, och jag glömde visa innan. Simplemente, HP, Attack, Defense, Excellent, nästan 100%. Ja, så den har 13 och 14 alla stats. Annikas sjätte plats. Yes, en Jolteon på 24-15 med Thunder Shock. Thunder. Nice. Kul med en Jolt jag har sökt. Yeah. Och jag har också en Executor på sjunde plats. Också sen Headbutt Solar Beam. Och det är nice. Från Arlöv. Också gammal från oktober. Från den speltid faktiskt. Sammys sjunde plats. Earthering 2379 Contra Hyper Beam, vilket nice. Är det bästa museet. Och den är från London. Yes. Det är roligt. Och det var Simple Mysens Defense Excellent. Ja, det är fint. Och Annikas? Där har jag en Blissey. 2348. Sen Headbutt och Psychic. Jag är inte en Blissey-fan. Jag har inte Blissey. Men det är kul med en jämfört. Du har inte Blissey än? Nej. Chelsea är ju ultra superduper rare. Ja. Sen har jag en Golem som jag inte gillar jättemycket på åttonde plats. 2670 GG. Vadslapp Earthquake från Helsingborg. Och det är en av mina äldsta, 27 juli. KG. Sammy. 2377 Arcanine Firefang Bulldoze. Lund. Strong HP Excellent. Nice. Annika. Och där har jag min Gyarados på 2333. Med Bite och Twister. Twister. Lundor. Defensivt motsatt.
Jobbig att möta, men inte jätteanvändbar som attacker. Kan du ta din kaffesnäll, Anka? Oops. Mundal är den från Mundal, den är ju faktiskt också från Liseberg. Mm. Det var rätt mycket Medicarp på Liseberg när vi var där i höstas. Mm. Ja, du kan se datumet där. Ja, den fjärde i nionde. Fjärde i nionde. Mm. På den enda plats, förlåt, har jag också en Essering som är typ på Fisketorvet och en Volvo sen, en Teddyursa. Contra Hyperbeam. Också Contra Hyperbeam. Fast också. Ja, precis, Köpenhamn. Fisketorvet. Nice. Fisketorvet där ligger i Köpenhamn. Japp, samma snedande plats. Det är en Pinscher 2323 Rock Smash Exquisite. Coolt. Det är rätt högt CP för att vara en Pinscher. Strong Attack Defense. Så den har nog helt okej IV. Strax under 80. Och min nionde plats är min Snorlax. Hej! Snacks! Snorlax! Fokus! Fokus! Från Lund. Från Lund. Från juli. En annan vanlig sak som jag inte vill göra fel är att det är väldigt många vill ha shoutouts. Jag vill inte glömma någon. Och jag vill inte... Här kommer lite shoutouts. Det finns väldigt många små, nya Pokémon Go-kanaler på svenska. Snälla kolla in dem. De här har jag kollat in. Jag prenumererar på allihopa. För att man måste börja någonstans och det är bara att köra. Jag tycker det är jätteroligt att ni kämpar. Men jag kommer inte göra shoutouts i varje video liksom, eller snacka om någon specifikt. För att det är så många. Jag har liksom inte möjlighet till det. Men snälla kolla in de här kanalerna för att de är bra. Det tycker vi. Vi prenumererar på dem. Så det tycker jag att ni ska göra också. Nu tackar vi för oss. Det var ett mål att det skulle bli kortare än förra kurvan, för det var väldigt lång. Men jag vet inte riktigt hur det gick med det. Fortsätt ställa frågor även emellan QR, så kör vi när vi känner att det börjar bli mycket frågor. En annan vanlig fråga är: vad redigerar jag med? Och det är Adobe Premiere Pro CC 2017. Ja, yeah. Och jag, det är det jag kör. Och det är bra, och det kostar pengar. Nu tackar vi för oss, tack för den här episoden. Vi ska ut och jaga sen också, för att vi måste ju passa på när det är påskevent. Det är påskedagen idag. Glöm inte att gilla, prenumerera, skriv en kommentar. Grisdrottningen är här, det är kanske det viktigaste. Det är nästan det första i thumbnailen. Ja, så. Vi hörs. Ni är bäst. Glöm inte att supporta Grishypen. Hej hej! Hej hej! Ni är bäst.